För att bestämma positionen i 3D-rummet används ett koordinatsystem. Vi ser axlarna här i hörnet. Och till skillnad från vad vi kanske är vana med från matematiken så har vi x- och y-axeln som finns så att säga på golvet. Z-axeln så beskriver höjden. Här är Z-axeln färgad med blå färg och man kan ju ha det som hjälpmedel då man kanske blir lite råddig med åt vilket håll man tittar, det att den blåa färgen pekar uppåt mot skyn. Så att blå färg och sky, Z-axeln, det är alltid uppåt. Höger och vänster, fram, bak har ju oftast ingen skillnad, man tappar bort sig. Men om jag trycker på 1 på tangentbordet så ser vi alltså vyn framifrån. Och då ser koordinatsystemet och axlarna ut så här. Vi har Z uppåt och X-axeln. Trycker jag på 3:an ser jag det från sidan och då ser vi att Y beskriver så att säga djupet. Och då jag tittar på det uppifrån så ser vi då Y som är djupet och X som är då på bredden. I rutan här kan vi då bestämma den exakta positionen och då jag ändrar på X-värden så då rör sig objektet i sidled precis som det var tänkt. Y beskrev ju djupet och då rör sig objektet i djupled och Z-axeln var då uppåt neråt. Så vill jag ändra på de här värden genom att mata in ett exakt värde så gör jag det så här och då är det till stor nytta att jag genast kommer på vilken axel rör sig åt vilket håll.